dra upp sen, det måste vi dra upp den här. Vägen? Ja, det är vägen. Okej.
skulle inte komma här och den skulle egentligen sjövägen inte kunna komma någonstans. I alla fall inte från 73 och framåt på kusten, för det är lite ganska under överallt. Och det fanns jävligt mycket. Thank you.
Och så bara plockar han upp och sitter i ärtor och fiser så här. Och så bara ärtsoppan säger han. Liksom knuten av sin rutan. Är det någonstans man inte ska hålla fingrarna? Är det också allt? Ja, det också. Han sitter lite taskigt. Nej, det går inte att sänka den igen. Jag kör lite till.